Det här visar prototypen på den nya ställningen som hindrar riset att ramla över maskinen och fördela ut riset på sidorna. Mycket mindre ris i mitten, utan det mesta läggs på sidorna. Kättinggardinerna på varsin sida hindrar mycket av sprutet. Det här är en prototyp som visas, och den nya modellen kommer att bli något högre.